Ja, då är vi igång. Umeå gästas alltså av Köping här i Umeå Energi Arena. Vi tar skickat av Holm Låsson. Det tog sin tid. Vad svarar Köping med? Jo, de svarar med sina första poäng för kvällen av Niklas Larsson. Ja, fin korgattack och där ska den ju sitta. Gary Blackstone skriver inför den andra. Vill förstås inte förriva sig i detta anfall. Här är det ju ett jätteläge för att skjuta en tre och den seglar i. Den seglar i framgången. Uttåg de tre senaste säsongerna. Vi får väl se om de kan ta ytterligare kliv den här säsongen under Jesper Gustafssons ledning. För all del också Köping som hinkar i två poäng. Men det går inte att låta honom vara där inne. Så går man på det här inkastet en gång till. Anmärkningsvärt. Bästa sida, ja. Eller en bra sida i alla fall. 27 poäng har Umeå noterat för här under andra kvarten att jämföra med 10 på matchens första 10 minuter. Och så är det Combs, men det är inga poäng i första läget och i det andra. Ja, därifrån ska han igång med den andra halvleken, den tredje kvarten. Det är Köping klädda i vitt, full poängare i ligaspelet så här långt som inleder med ett anfall. Det där är inget bra avslut med tanke på hur illa man har skjutit tre poängare och Låsen som tar där efter en passning. Finns inga offensiva returtagare i det egna laget. Det där är enkla försvarsuppgifter för Köping. Combs testar trepoängslyckan och det gör han ju fullkomligt rätt hit och dit. Jackson Jr. svingar över till en trepoängare som inte blev av kort och gott. Brännmark, här kommer nya försök och då kommer poängen. Avancerar sig Jackson Jr. klar och tydlig förlust i premiären på bortaplan mot Norrköping. Köping då, två segrar och två möjliga. Här skjuter Niklas Larsson en bra bit utifrån. Spelar som en den sitter i den här matchen vid bollen CJ Jackson. Combs mot André Nilsson. Och Combs har haft ett övertag på Nilsson här ikväll då de har väl Friberg här. Lämnar över bollansvaret till Jackson Jr. Har vi zonen igen från Umeå. Men Köping hittar passningslösningar och det där skottet är ju mycket elegant. Han heter Niklas Albin Frank. Combs håller i. Titta på klockan. Vad hittar han på? Det är mot André Nilsson. Han har trivts som allra bäst och det blir poäng igen. Och där får avsluta lite defensiv den energi. Jag har berömt Köpings amerikaner mycket. Ska berömma de amerikaner som spelar i Umeå också. Jag tycker att de har visat härlig fräschör. Defensiv energin, det gäller ju att inte tumma på den nu i en sån här jämn och oviss match och sen när det kommer i farten igen. Niklas Larsson. Sidan att vänta, Jakob Johansson kommer in för Umeå nummer 8 för att avlasta lite och där sitter den. Han får ju tre poängs försprång för Köping. Larsson, ja det blir till en passning, Blackstone med Milligan i vägen, han är lite överallt just nu och gör nytta. Larsson skjuter och han får dit den. Texas, timing. En av tungan på vågen spelarna i vad som skulle kunna mynna ut i en tredje Köping-seger på lika många försök. Vinster mot Borås och Djurgården och nu är Umeå illa ute att falla offer för detta Köping. Österbottensklubben som jag har kommit till kvartsfinal som bäst sett de senaste åren här. Ja, det här kommer Köping att reda ut. Vi skriver segersiffrorna till